KHK-TV presenteras av RCC, Folksam, Adfinans, Shell 7-Eleven, Uppsnack. Inför matchen mot Nybro så tar vi och kollar och känner tempen lite på Karlskrona-spelarna. Otroligt viktig match på söndag, Jocke. Vad säger du? Ja, det är, brukar alltid vara bra och liksom heta och bra och intensiva matcher mot Nybro där, så det ska bli kul. Ni laddar lite med tacos idag, verkar det som. Ja, det var så. Okej. Om man tittar på Nybro som har väldigt mycket fart och fläkt i fejdigt spel, hur ska man kunna möta dem så att säga? Jag vet inte, vi kommer väl inte göra på något annorlunda eller speciellt sätt, utan vi har ju vårat spel som vi försöker spela och liksom försöker hålla oss till våra positioner och vårat spel som vi försöker spela, så brukar det lösa sig mot de flesta lagen. Vi har Oskar Fransson också. Jag tänkte vi skulle ta och kolla lite med Oskar här. Vi har haft en liten tendens ibland emellanåt att tappa lite inledningsvis i andra perioden. Kommer tänk på till exempel Mörrum för några matcher sedan då, där man var tvungen att ta en timeout och så vidare. Vad har ni jobbat på för att ni ska slippa och tappa lite fart i andra perioder? Nej, jag vet inte vad vi har gjort. Vi har liksom diskuterat det lite och liksom sagt att vi måste hålla igång snacket i både båset och omklädningsrummet så att vi kommer ut landade i alla byten och sekvenser. Nybo har ju du erfarenhet av tidigare också. Du har spelat där uppe också så att säga, då, framförallt förra året då, i playoff-matcherna. Är det någon speciell spelare som du tycker vi bör hålla lite extra koll på? Nej, det är det väl inte. Men Nybo tycker jag, de brukar vara väldigt bra hemma, svårslagna hemma. Däremot här tycker vi är lite lättare för dem. Så att jag tror de ska kunna vinna på söndag. Yes. Jocke, står vi där mitt i en frutugulit. Oskar säger att det gäller att hålla tugget uppe i omklädningsrummet och i båset. Håller du med om det? Jo, men så är det ju. Inte bara tugget här i maten. Nej, precis. Nej, men så är det ju alltid att man måste ju försöka liksom få upp ångan liksom och få upp ett go i laget liksom. Så det är ju någonting som alla försöker hjälpa till med, och för ibland kanske någon känner sig lite piggare och någon inte gör det, och då försöker man liksom hjälpa varandra och pusha på varandra så. Tror du att vi har en liten fördel att vi spelar på hemmais just på tanke på med publikmässigt och så vidare? Ja, men det är ju klart. Det är klart att det är en fördel för oss att spela hemma, så är det ju absolut. Vi tycker allihopa att det är underbart att spela här hemma, så det ser vi fram emot. Vi räknar med att det blir lapp på luckan, det vill säga fullsatt i Telenor Arena på söndag mot Nybro, och vi önskar naturligtvis er lycka till. Tack så mycket. Och du också. Tack så mycket.